kolla meta. Låta någon som kommer. Ni är beslutna att komma hit idag ju. Ja, tydligen. Thank you.
Thank you.
kör vi. Ja, vi kör då. Get your baby, just I wanna hear you.
följa med. Kolla hur mycket plats det finns att se runt om. Kom hit, du. Ja, gör det, gör det. Det står här, det finns inte jätteviktigt plats, men det är kommit här. Där. Han tar ju bara.